att det finns dels stora pengar involverat i det här och dels en jävsproblematik att det är personer med kopplingar till varandra som har delat ut de här pengarna. Och då är det kanske inte onaturligt att det skulle dyka upp någonting sånt här. Mm. Sen vet vi ju ganska lite om vad exakt det Ekobrottsmyndigheten tittar på. Men det brukar bli så att när den här sortens fall får stor offentlig uppmärksamhet, ja, men då drar åklagarens ögon till sig också. Just nu är man väldigt förtegen på grund av förundersökningssekretessen. Man kommenterar inte brottsmisstankar, man kommenterar egentligen inte brottsmisstänkta heller. Även om man utifrån tidigare diskussioner i media inser vilka personer det handlar om. Nej, men så är det ju. Vi kan ju läsa mellan raderna ganska bra och åtminstone ha en ganska god gissning vad det kan tänkas röra sig om. Mm. Med tanke på att det har betalats ut pengar till bland annat en klubb som har drivits av en person med kopplingar till akademin, mm, där det har gått ganska stora pengar åt det hållet, så kan det bli diskussion om det här till exempel skulle kunna tänkas vara mutbrott, att man har fått en otillbörlig gåva på ett sätt och vis. Mm. Det är någonting som inte är helt ovanligt och där det har inlett såna här undersökningar efter skriverier i media tidigare. Mm. Ett känt sådant fall var till exempel att det fanns en förundersökning om mutbrott mot Anders Borg som hade deltagit på jakter där man då funderade på om de här jakterna en otillbörlig gåva. Det slutade med att man la ner förundersökningen och kom fram till att det här var nog inte olämpligt. Det kan ju bli samma sak här, men det är klart att det har skrivits och diskuterats så pass mycket om det här är lämpligt att det inte är oväntat att en åklagare kanske tar sin titt på det.